Alltså, vi såg Jonatan Berggren där. Och det är klart att han drar ju till sig lite extra uppmärksamhet. Det är en spelare att vara nyfiken på som vi gärna vill lära känna lite extra nu när han är en av dem som måste producera mera, sägs det ju här. Hans strax ska Sam nu få träffa honom, men först hans karriär. Jonatan Berggren växte upp i Enköping och tack vare sin pappa började han spela ishockey tidigt. Under pojklagsåren var pappa Håkan tränare, men när Jonatan var 13 år gick hans pappa bort i cancer. Med hjälp av sin mamma och sina storebröder tog sig Jonatan igenom tragedin. Och särskilt den 11 år äldre Jesper var betydelsefull för Jonatans fortsatta hockeykarriär. När han var 15 år flyttade han till Skellefteå och Jesper följde med för att hjälpa sin lillebror i satsningen på hockeyn. Flytten blev lyckad. 2018 NHL-draftades Jonatan Berggren av Detroit Red Wings och pekades ut som ett stort framtidsnamn. Genombrottet dröjde dock. Två säsonger fyllda av skadeproblem höll honom borta från spel. Men den här säsongen har Berggren slagit igenom ordentligt. 45 poäng, debuten i Tre Kronor och den färgstarka personligheten har gjort honom till en stor profil i Skellefteå och i SHL. Men när man pratar med folk runt Detroit och folk runt dig så pratar de om att du spelar mer på insidan den här säsongen. Utveckla det lite. Nej, men det är väl det de flesta har varit på med. Att jag gillar ju att vara lite på utsidan och hitta pass istället för att vara den som gör mål kanske och gräver lite. Så det tycker jag väl ändå jag har utvecklats och försöker jobba på dagligen. Och jag har gjort några kassar där när jag är i grytan och börjar röra om lite. Så det kan jag nog säga att jag blir lite bättre på. Är det någonting du adderat till ditt spel eller hade du det när du var i juniorerna också? Nej, inte lika mycket. Jag gillar ju att vara, som jag sagt, på utsidan och försöka hitta, leka in lite pass så att medspelarna får göra mål. Så det är väl det jag har byggt på lite den här säsongen. Och sen gör man något mål när man gräver så vill man ju dit igen. Så det är väl något jag blir bättre på. Men vänta, visst fan är det fredag? Du är en lirare. Har du liksom fått en stämpel på dig att vara lite oseriös tidigare, upplever du? Men man kanske väl hört det av folk utifrån och tycker att man är lite oseriös, men... De som har varit nära mig och genom enköpningsåldern och allt möjligt så har de sett att jag kör extra varje dag nästan och mycket skills och sånt. Styrkan har vi byggt på mig nu på slutet här med Thompson och dem, så jag har nästan alltid kört extra. Din pappa gick bort när du var 13 år. Hur har det format dig som människa och hockeyspelare? Jag vet faktiskt inte. Jag var ju så liten så man kanske inte förstod riktigt allt som innebörden var där. Men jag kanske har kommit min familj närmare och tar mig lite saker för givet som många andra ungdomar kanske gör. Men jag vet att din brorsa Jesper har väldigt stor betydelse för dig. Han har flyttat med dig också till Skellefteå. Berätta mer om det. Jo, nej, men han tog över. Pappa var ju ungdomstränare i Enköping för jag och mina polare. Sen tog ju Jeppe över när han var lite sjuk och sånt. Så sen brorsan har ju alltid varit nörd på att detaljer har hjälpt mig otroligt mycket. Om det nu blir en flytt över till Detroit som det är mycket tyder på att det kan bli framöver, får han följa med då också? Nej, det tror jag verkligen inte. Jag tror han ville hem till Enköping och få skapa ett eget liv utan mig. Så när han har gjort hundåren i Skellefteå, när du flyttar över till den stora ligan NHL, då får han snällt stanna hemma? Jo, jag får väl köpa något fint till honom om jag skulle åka över. Speciella brödraförhållandet får vi väl stryka under då. Ja, en jättetajt familj såklart har blivit där. Mamma Kristina har ju betytt jättemycket för hans hockeyresa också, vilket han var väldigt tydlig med och liksom förklara familjens betydelse med mamma Kristina då i spetsen. Jag vet, när vi var på plats här, din bror Niklas Kronvall var på plats och han representerade Detroit för att hjälpa Jonatan Berggren i utvecklingen. Och då pratade ni två hela tiden om, du och Niklas alltså, insida, utsida om Jonatan Berggren. Och du måste förklara nu för oss, varför är den här, vad är insida, vad är utsida? Ja, men jag kan säga så här, utsida då spelar man längs sargerna mycket, insida då vill man in, man vill penetrera boxen i motståndarlaget. Jonatan har en tendens att spela på utsidan.
Han det gillar han inte Niklas. Ja, men han är väldigt bra där. Ja. Men efter att ha fördelat pucken så måste han ta och driva mot mål som vi kommer att titta på här. Här, kicka ut pucken på Melke Karlsson och driv på bortre stolpen. Kan öppna upp för dig själv, men du kan även öppna upp för killar. Det skapar hål bakom. Här väljer han upp, vända upp. Blir av med pucken in i trafiken. Ingen situation. Samma sak här. Här har han möjlighet att driva mot mål för att öppna upp en yta. Dra med sig en Luleåback. Istället väljer han att släpa, komma runt och då hamnar man på utsidan. Det är ju någonstans ett mönster det här som Jonatan har. Att istället för att ta den till mål eller kicka ut den så vänder han gärna hem och då är situationen borta. Men när är han på insidan? Ja, men alltså, han har ju tagit gigantiska kliv den här säsongen. 45 poäng i grundserien och nu visar vi klipp när han hamnar på utsidan. Men den här säsongen så har han ju verkligen adderat det här och tar sig till insidan på ett jättefint sätt. Så han driver upp pucken, går mot mål, öppnar upp ytet till sig själv och i det här fallet bortre stolpen så när kan göra mål. Och det är precis det här det handlar om. Fördela brett, för han har det här drivet. Ta ny position, öppnar upp för dig själv och i vissa fall andra. Och det, alltså, när man har den här tekniken, den här farten, spelskickligheten, spelförståelsen och liksom gör de här sakerna så blir det ju ett större hot. Här driver han upp till McEwen, backen som kan öppna upp. Han öppnar upp yta för honom och det blir ett jätteläge. Så att Jonatan Berggren har ju blivit en stjärnspelare i den här ligan. Men